så i nästa skede så har vi tänkt att dra bort oss där då. Ja. Så ska jag röja lite grann uppåt. Det här bör man klippa ner va? Ja. Ja, ja men ja, det är ju bra om man kan göra det såklart. Ja. Jag känner sig hemma på en gång. Ja. Ska vi hämta en till då? Vi får ju vakta den här. Mm. Så den kan ju rinna. Gör den ni så. Nu har jag börjat käka på en gång. Jaha, välkommen. Det är en bra strategi. Käka allt du kan innan de andra två kommer. Hej Julla. Hej. Hej Raka. Det är en formys.